är det jul igen och julen bara rätt i paska. Men det var inte sant, för det var inte sant, för det är mellan kommer gemensia. Hey! Ja, det var jag på den! Nu var jag på den! Åh, vad skönt, åh, vad skönt. Hej och välkomna till vår fina Skyblock efter ett tag. Vi har inte, förra veckan så la jag inte upp någonting för att på fredags, i fredags, för att jag visste inte vad vi skulle göra. Din dator har dampat lite och jag har spelat in resan genom Azeroth med min brorsa. Har ni inte kollat på det så kolla på det. Ja, kolla på det för fan. Det är alldeles bra. Och här är en grek som håller på, han promenerar eller någonting. Hallå greken! Ni kanske ser att vi har ett nytt... Aj. Ej, min lava är borta! Nej, jag ska bara, den ser vi inte nu. För att... Greken föll ner. Men i alla fall, vad fint. Vi har ett nytt texture pack just idag och vi kommer ha det en månad framöver. Förmodligen. Ja. Och det är för att måste jag sänka ljudet på Minecraft, annars kommer vi inte höra någonting annat. Visst det, vi glömde göra en grej också. Vad glömde vi göra? Jag tar en dumle släng. Ta en dumle. Tornumle. Så här. Oh. Nu är det jul igen och nu är det jul igen och det är 2 december idag. Ja, det är det. Vi är lite julfixerade och ni ser att det är en stor kreation där. Jag tänkte att vi kunde gå upp dit och kolla på den. Följer du med mig? Jag hänger med. Det snör stilla ner här genom i vårt material-torn. Det är nästan så att vi ska stänga av för att man ser typ ingenting just nu. Ja, men stäng av då. Okej. Så här. Som ni ser så försökte vi vara lite kreativa. Ja, och det gick ju sådär. Men här är vår adventsljusstake som är väldigt avancerad. Det står en zombie där nere på klockan. Och så är det ett... skitsamma. Här är stressjobb. Här, vi har typ spenderat en timme åt att bygga den här. Typ. Jag hoppas ni gillar det här. Ja. Här, första ljuset lyser för att det är första ljuset. Och vi kom på att det är ju liksom... nya grejer som händer varje advent. 6 december är nästa advent, andra advent. Och då händer inte något speciellt egentligen. I Sverige. Men det är Finlands nationaldag och det är typ så här minnesdag för kvinnovåldet i Kanada och grejer. Men det är Finlands nationaldag eftersom Finland ligger nära oss. Och jag känner... I Kanada. Jag kan inte prata för du håller på att prata. Sen på tredje advent, vad är det då? Det är lite Lucilelle. Och då har vi gjort en Lucia-klon och ett Lucia-band. Och sen är det fjärde advent och då är det paket. Då är det paket. Paketen. Tomten och paketen. Jag vet inte hur det ser ut i Nether. Ska vi gå och kolla? Ja, det kan vi göra. YOLO. Aj. Visst, vi måste visa hur Berit ser ut sen. Ja, visst. Ska vi göra det först? Nej. Vi väntar på det. Jag tror inte det ser ut så annorlunda. Åh, ett skelettus. Rectus. Är det? Patronum. Oj. Skelettus Rectus Patronum. Är inte det Harry Potter? Nej, det ser inte annorlunda ut. Det är bara kistan som är där. Mm. Vi måste ta med kabel och fixa det här inne sen. Ja, det måste vi göra. Här kan vi ha Piglet Generator. Det kan vi få ha. Guld och grejer. Mm. Och Berit har förvandlats till ett isblock. Hon har frusit i is. Hon har gått i konkurs. Jajamän. Jag tänker på bara på typ Story of Death Knight när det är snö överallt. Nej, jag måste sluta göra det. Men det är... Vi kan gå ner och kolla här också vid vår farm. Vi har typ aldrig varit här när vi spelar in. Men vi har varit mycket här när vi är off-cam. Och detta är våran farm då. Här är vi med Melones. Och Pumpas. Och Sugar Canes. Och Cactus. Som inte funkar. Men jag ska fixa den för Johan är ju knäpp. Ja! Ja. Men så behöver vi inte ta självmord utan vi har ju mat. Ja, det har vi. Nedrans bananer. Varför man ska ha Cycle Canes till det här, det förstår jag inte. Det är för att man kan göra böcker. Alltså det finns ju så här quests typ. När man laddar ner det. Så här utmaningar man ska klara av. Och då bygger en nederportal. Får man så mycket guld. Bygger ett träd. Eller bygger bibliotek typ. Ja, vi bygger ett träd tycker jag. Men vad ska vi göra i detta avsnittet då? Vi tänkte väl dekorera huset va? Ja, det var lite oklart men absolut. Eller vi kan göra så här. Men ska vi gå och ta ner träden i träfarmen? Ja, det var lite så jag tänkte för vi avslutade ju när vi var mitt i träfarmen. Ja. Vi sa att vi skulle spela off-cam men vi gjorde aldrig för att vi hinner inte sådant. Vi är extremely busy. Exactly. Så vi kanske... När du kanske dekorerar ditt hus... Ska jag dekorera mitt hus? Ja. Nej, vi behöver ju trä till det, så jag känner att träformen är viktigare prioritet.
Okej, då gör vi trä. Då gör vi klart träfarmen. Vi är lite kommunistiska och tänker kollektivet för kollektivt ägande, minsann, ja. Jag hugger lite sten. Jaha. Jag skriver träfarmskista här. Träfarmskistan? Ja, jag gjorde en träfarmskista och där gör jag en, lägger jag in en sån där grej man kan hacka trä med. Vad heter det? En yxkaxikolme och en, ja, en sådan. Ja. Men är det bara att börja hacka trä då, eller? Ja, jo, det är väl bara det. Ja, ja, det är väl det. Visst, efter jul kanske jag får fiber här och öppna. Jag är med. Jag är taggad. Jag måste byta. Eller vuxenmedicin. Ska jag blipa det här? Ska jag blipa det där? Okej, vi får blipa det här. Oj, oj, oj. Nu blev det hektiskt. När man säger vuxenmedicin och råkar säga någonting annat. När man vågar, eller när man råkar säga det korrekta namnet. Vad det egentligen heter, ja. Jag tror det är många som vet vad det är, eller har listat ut. Men om vi har minderåriga tittare så we don't recommend stuff. Don't do drugs, kids, because yes, drugs is kinda fucked up, yes. Not drugs, det är inte drugs vi snackar om. Det är det ju. Alex. Alex. Jag kan inte säga det i en video. Folk kommer tro att vi tar liksom marijuana grejen. Att vi tar marijuana, nej. Vi tar schack. Nej. Kids, we don't do drugs because drugs is really dangerous. Yes, but det är dangerous and stupid. Drugs kan även vara medicin. Ja, jo. Typ kaffe. Ja, kaffe är en drog. Ja, det är koffein och grejer i. Inte för kaffe är bra för hälsan egentligen, men man får ju typ ont i huvudet av att dricka grejer. Nej, men det är inte bara ont i huvudet. Det är väl, varför hör jag en zombie? För att det kanske är en zombie. Där, han står och vill komma in. Men ut! Här släpper vi inte in några snälla barn. Nej, vi är inte tomten. Och en spindlin. Är det en spindlin? Alltså nu är jag jätte såhär flummig. Ja. När vi börjar med hela den där drugs-diskussionen. Lillebror, du måste ta skärpa dig. Ja, men det är såna här videor som blir roliga. För både vuxna och små. Och små och vuxna och små vuxna, unga vuxna och alla vuxna och inga och, vuxna. Och pensionärer. Pensionärer, kolla, finns det någon pensionär som kollar på vad det är? Det finns det säkert. Det här har varit roligt. Jag har vänta, ska jag tabba ur och kolla vår tittarstatistik under tiden? Ja, det kan vi göra. Jag skriver farmingkista här. Farmikista blev det, inte farming utan bara farming. Där ligger en ho. Nu tabbar jag ur en liten kort sekund, det är därför inspelningen slutar bara. Okay. Så nu går vi in och kollar på demografi och typ var man bor någonstans. Och där det finns demografi då, där jag läser upp nu. Det är 100%, det är 65% män och 35% kvinnor. Och de åldrarna som finns, det är 13-17, inte otippat. Där är det 15% killar och 10% tjejer. Mm-hmm. 18-24 så är det, det är typ den målgruppen vi riktar oss för. Jag tror det inte var så många som kollar på oss därifrån, men det var det tydligen. Där är det typ 18% killar och typ 18% tjejer. Så det är ganska lika där. Okej, okay, det är liksom 50-50. Ja, sen 25 till 34 år har vi en tittare där. Där är det flest killar som tittar i den åldern. De är typ 19%. Alltså jag vet inte, det är säkert folk som bara utgett sig för att vara så gamla, fast egentligen så är de 11 5. Och sitter där och bara ja, men de kan använda sina föräldrar. Systemet. Ja, jo, det är sant, det är sant. Sen har vi då, jag har en annan skärm så att om ni inte ser någonting, det är därför jag kollar på det. Sen har vi då åldern 35-44 år och där är det också bara killar, men där är det typ 13% killar. Och sen har vi åldersgruppen 45-54. Ja, det är den äldsta åldersgruppen vi har, 45-54. Och då har vi, där är det typ 2% killar och typ 10% tjejer. What? Jag vet inte hur.
Alltså farmor, du får inte titta på mina videos. Är hon bara 54? Nej, jag skojar med dig. Jag tänkte det. Min farmor är lite äldre än 54. Ja, min farmor också. Men ska vi gå in och kolla på andra grejer? Då måste jag tabba ur igen. Typ uppspelningsplatser, det är kul. Ja, det vänta, jag går in och väljer... vänta lite va. Nu kanske det ser jättefult ut och asdålig resolution, men det är för att jag har tabbat ur för att jag ska kunna kolla grejer samtidigt. Så om ni inte ser något, det är för att jag ska kunna byta flik lite lättare. Jag kan kolla på... Vad skulle jag kolla på? Enheter. Vad folk kollar på för enheter mest. Mm. Oj, oj, oj. Men det här var intressant. Ett väldigt fint diagram. Det är flest folk som har kollat på telefonen, ser det ut som. Eller, alltså det är diagram över datum typ. I november, hela november, så har det varit flest folk som har kollat på mobil typ. Okej. Men nu på slutet, de två senaste dagarna, så har det varit väldigt många som har kollat på dator och på surfplatta. Surfplatta, undrar vem det är? Ja, det kan man undra. Alltså jag tycker det är jättekul att folk vi inte känner kollar på våra videos. Alltså det känns som att det inte är det, men det är, vi har faktiskt folk som vi inte känner som kollar på våra videos. Och ni som inte känner oss, alltså det är skitkul att ni kollar. Jag vet inte, kan inte ni skriva i kommentarer där hur ni hittade oss? Det här var jo, gör det för fan. För all del. man kan kolla hur många visningar vi har per enhet. Okej. Okay. Då har vi 99, alltså visningar per månad tror jag då. Okay. Eller under den här perioden som har varit, och det är hela november då. Då har vi 99 visningar på mobiltelefon. Okay. 82 visningar på dator. Två visningar? 82. 82, okej. Okay. 44 visningar på surfplatta. Och en visning på tv. TV? Ja, någon kollar på tv. Men vi kollar nästa dag. Är det så här Google TV eller är det bara att nej, man alltså jag tror att man kopplar in på tvn så att man kan kolla via tv. Uppspelningsplatser, det är kul. Vilket land man är ifrån. Eller nej, okej. Okay. Amerika. Nej, det är YouTubes visningssida eller inbäddade på externa platser. Åh, vi har 8 visningar en dag. Alla andra är bara på YouTubes. Och så går vi in och kollar vilken hemsida det är. Det är vår hemsida. Det är vår hemsida. Alltså man kan kolla på vilken hemsida som ens video har spelats upp på. Och då har några videos, jag tror vår trailer har spelats upp på vår hemsida då? Ja, på vår hemsida då. Men är det bara i november eller? Ja, det är, alltså man väljer tidsperiod själv. Om vi väljer alla tidsperioder så är det ännu färre som har visats på vår hemsida. Jaha, okej. Okay. Beräknade intäkter. Om du vill se dina intäkter per dag måste du länka ett AdSense-konto till din kanal. Men vi har inte konton till vår kanal. Nej, vi tjänar inga pengar bara här. Du inte förstår det, dumma YouTube. Vi har de senaste 48 timmarna har vi 12 visningar. Oj, oj, oj. Det är faktiskt bra. Alltså jag vet inte, det är inte... Och två dygn 12 vi tjänar. Det är en, vänta, 12 delat på 48. Det är typ en visning per... tredje timme eller något sånt där. Vi är kända. Wow. Nu våra tittarstatistik längre. Jag kan försöka kasta in dem. Om jag hinner redigera in dem så kan jag kasta in de diagrammen som jag har visat nu då. Mm. Det har varit roligt. Låter superb. Här har vi då... Hörde du vilken så här snygg engelska fick det? Superb. Vi kom på en grej, eller jag kom på en grej. Att just nu spelar vi på Min Realm. Och ni får inte komma in på den bar. De enda som får komma in är du och min bror Airfish. Det är ni som är whitelistade tror jag. Och ja, det är det. Det jag skulle säga var i alla fall att om ni vill så kan vi spela Extrem Överlevnad också. För att du kan skicka den världen till mig och så kan vi bara spela den där. Mm, det kan vi göra. Den är en värld som är väldigt bra att spela om man inte har något liv. Mm. Typ som vi inte har ibland. Fast just nu har jag ganska mycket liv för att det är veckorna innan jul nu. Och då är det väldigt hektiskt i... Ja, överallt du vet. Du står väl och svetsar 24-7 liksom. Ja, jag står och svetsar ungefär så här. Hur många timmar i veckan blir det jag svetsar? Det blir några timmar tror jag. Du är duktig på att svetsa. Nej, det vet jag inte om jag är. Eller jo, kanske lite. Du kan svetsa. Eller jag fick A idag. Två A fick jag idag. Du kan svetsa ihop min abborre. Ja, min abborre. Nej, men det finns ju olika lägen man svetsar.
Och så finns det ju olika sorts... Ja, det är så svårt att förklara, men alltså olika jag kan inte svetsa sätt. Så. Aha. Man svetsar på. Det finns motsvets, frånsvets. Det är väl de... Alltså det är typ hur du ska gå med lågan. Det är om du ska ha tillsatsmaterialet mot lågan eller ifrån. Okej, jag fattar. Sen finns det... om vi tar gassvets då, det jag använder mest just nu. Eller det jag kör mest nu. Då finns det inte så mycket. Jo, det finns ett läge där plattan du svetsar på ligger ner. Alltså detta är om man lär sig svets. Så detta är inte någonting man gör på jobben sen. Utan detta är när man lär sig. Det är när plattan ligger ner, typ lodrätt. Och så svetsar du på den. Eller som jag gjorde idag, som jag skickade snäpp på, ståendes. Det är när man sätter upp den så att den blir som en tavla framför ditt ansikte typ. Mm, jag fattar. Så jag fattar. Och så finns det typ underifrån och den har jag inte kommit till än. Den verkar jobbig. Nej, man står under plattan och svetsar. Det låter ju lite konstigt. Det låter läskigt, tänk så droppar det så här jättevarmt metall. Jag försöker rita en grej men det går inte så bra. Så om du vill hugga ner trä så växte det precis ett. Jag har skrivit en grej här. Det skulle vara mycket finare men det blev inte så fint. På sidan bakom huset. Eller bakom tornet. Abborrsvets. Nej, du har skrivit fel. Oj, det har varit ett stort träd. Det här blir svårt att hugga. Men då kan vi börja inreda vårt hus i nästa avsnitt. Vad har vi gjort i detta avsnittet? Alltså, klockan ringde nyss. Men nu gör jag så här. Vi måste egentligen börja avsluta avsnittet nu. För att annars kommer vi typ stiga över vår 20-minuters gräns. Så att som jag alltid gör. Jag brukar sätta den på 16 minuter istället. Och så brukar jag säga att nu måste vi stänga av. Och då pratar vi ändå i 20 minuter till typ. Ja, men med detta avsnitt har vi kollat mycket på statistik. Statistik, ja. Vi har varit i skolan. Vi har tittat på statistik och diagram och sånt. Nej, men vår YouTube-statistik har vi kollat på. Ja. Sen så har vi även kollat på lite pannkaka. Pannkaka. Nej, det har vi inte. Är det pannkaksfredag snart? Men vi har tänt ett ljus. Och låt det brinna. Vi har tänt ett ljus. För jordens barn. Och så har vi även byggt klart träna. Ja, det är typ det som har tagit längst tid idag. Vi spenderar skitmycket tid på det där. Vi har glömt att säga en sak. Vad har vi glömt säga? Vi har nya skins. Herregud, hur kan vi missa det? Vi har haft samma skins i hela vår Gameversia-tid. Och så bytte vi i nu. Och så glömde vi säga det. Det var typ det första jag glömde säga. Ni ser att vi har julmössor för att det är Lusselelle. Men du har ett nytt skin. Dina ögon är lite utflippade. Och jag har ett nytt skin. Mina ögon är också väldigt utflippade. Jag står så stirrar jättesom. Alex, vad har du gjort? Men det är ju typ så, jag brukar ju vara den i videos som brukar klanta till mig typ när jag åkte helikopter i Battlefield spelade då, va? Ja, det är det första klippet i vår trailer. Jag funderar på att uppdatera den trailern. Ja, det kan du göra. Jag tycker vår trailer är bra just nu. Det tycker jag med, men vi var väldigt unga när vi gjorde den. Det var typ 2 år sedan. Eller unga, jag vet inte vad jag ska säga. Alltså varenda gång jag ser vår trailer. Jag blev så sugen på semla. Ja, det är bara för att du säger det. Bara. Vad är det för dag? Eller bara, när är semeldagen? Jag vet inte när vi spelade in det. Var typ september. Jag var i februari. Du bara, jag är så semla. Nu är jag så sugen på semla nu, eller? Men jag blir ju det. Vi måste avsluta nu. Ja, det måste vi. Jag ska bara lägga de här kistan. Ja, men nedrans bananer också. Nedrans. Nej. Vet du vad är för någonting? Hela en som springer runt i luften eller vad? Nej, det är någon. Nej. Googla på det och nej tack. nej, det där kommer jag klippa bort i videon, men googla du på det. Just det, vad så. Så. Vänta. Nej, det här. Du var med om det här. Detta är väldigt olämpligt. Googla inte detta. Och ni vet ju inte vad vi ska googla heller. För jag klipper bort allting. Som vi säger. Eller blipar det vi säger i alla fall. Vad du ska googla. Fast det kommer inte upp några bilder ändå. En annan skön grej du kan googla på med bilder. Ja då. Ja. Men nu ska vi faktiskt avsluta här.
Mm, så jag ska dränka mig själv. Okej, okay, hejdå. Ha så kul och dränk dig själv. Oj, nu kommer jag hit också. Åh, oh, vad gullig du är. Vi har glömt att jag ska hoppa ner. Jag har också glömt. För avsnittet. Ska vi hoppa ner båda två, eller? Ja. Oj, jag ramlar ner. Hade du massa grejer på dig? Nej. Okej, okay. Då hoppar jag efter. Jag kommer! Hejdå. Ja, men nu hoppar jag ner. Okej. Hejdå. Hejdå.